i Efterlyst ikväll. 2 år sedan dubbelmordet i Linköping. Nu söker polisen ett nytt vittne. Det här är Efterlyst. Här slår huliganerna till i samband med fotbollsmatchen. Ikväll kan de med er hjälp åka fast. 34-åriga Åsa sa sig ha blivit våldtagen i trappuppgången. Bara timmar senare blev hon mördad. Och 15-åriga Petra vädjar till sin pappas mördare. Träd fram och ta ansvar för det ni har gjort. Var med och lös kvällens fall i Efterlyst. Ingen blivit ihjälslagen på en svensk fotbollsarena. Än så länge har inget barn på läktaren fått en raket i ansiktet. Men det är bara en fråga om tid. Om vi låter dem hållas, de ligister som i slutet av augusti stormade Söderstadion och sköt nödraketer rakt upp på familjeläktaren. Ikväll kan du som har information om huliganerna hjälpa till att stoppa dem som säger att de älskar sitt lag, men i själva verket bara sprider hat. Det allsvenska mötet mellan Stockholmslagen Hammarby och Djurgården måndag den 28 augusti var en match som många sett fram emot länge. Men matchen som för flera skulle ha blivit ett trevligt familjenöje kom att urarta till någonting som kunnat sluta i katastrof. Jag vill meddela till publiken på läktaren. Tänk efter vad ni håller på med. Vi har kastat in grejer så att funktionärer gör illa sig på en fotbollsarena. Under en längre tid hade olika grupperingar inom Hammarby supportrar som Ultra Boys och Söderbröder visat ett stort missnöje med Hammarbys säkerhetspersonal. Den här grupperingens ledord är väl inte ordning och reda, och Hammarby säkerhet vill ha säkra arrangemang, så att det är väl det som har skurit sig då på olika sätt. Inför derbyt var därför stämningen laddad, både inom Hammarbys klack och mellan Hammarbys och Djurgårdens supportrar. Även spelarna visade upp en taggad attityd på Söderstadion den kvällen. Ja, supporterbråken har ju blivit lite vanligare tycker jag sista åren. Det är väl mycket att man vill synas. Det är bekräftelser i olika former de här grupperingarna håller på med. Vi har ju vissa som har förkärlek för att elda, och sen har vi de som gärna häller ut och slåss. Den aktivaste åldern är 19-25 år. Sen har vi det vi kallar för babyfirmer då. De är ju, har inte uppnått pubåldern riktigt då. Det är de som är på väg uppåt och vill visa att de är duktiga. I slutet av andra halvlek låg Hammarby under med 0-3, och från Djurgårdsklacken kastades ett mynt i huvudet på linjedomaren Kenneth Pettersson. Arrangörerna vädjade till alla uppretade supportrar att lugna ner sig, men en kort stund in i andra halvlek urartade fullständigt. Från Hammarbyklackens läktare haglade bengaliska eldar och nödraketer. Spelare och domare sprang för sina liv, samtidigt som flera huliganer stormade planen. Polisen har lyckats identifiera flera av de huliganer som gjorde att matchen mellan Hammarby och Djurgården var tvungen att avbrytas. Men det finns flera personer som polisen fortfarande söker. Bland annat den här unga killen med en bengalisk eld. Bengalerna brinner med 1500 grader. Det är ganska lätt att det kan bli antändning. Vi har vissa ställen träläktare. Man har haft ett tifo innan med massa papperskonfetti som har sprutats över läktaren. Och får vi en brinnande läktare, då blir det panik och då sprids elden från människa till människa. Så att just den här pyroteknikbiten ser jag väldigt allvarligt på.
Hittills har alltså 27 av huliganerna identifierats, men polisen vet att de var avsevärt fler. Man är särskilt intresserad av de som sköt nödraketer och tände bengaler på läktaren, exempelvis den här killen. Vet ni någonting om det här, ring oss 08 702 0090.